Så här brukar de se ut. Det här är den storlek vi brukar få, inte de där små fiskarna. Titta på den där nu. Oh. Det är tre. Titta. Ja. Nej, det är helt galet. Men vi får fälla ner något lite annat. Jag får filma. Det där var häftigt. De måste ha börjat komma upp någonstans. Jag ser att block... Det är tre fiskar, Erik. Tur att jag pratar med honom. Ja, han sa det. Ja,